Välkommen till den mest besökta semesterorten på Gran Canaria sydkust, nämligen Playa del Inglés. Vi önskar dig dagar av avkoppling, sol och bad och värme, men också en uppladdning för din inre människa. Och därför inbjuder vi dig som skandinaviska turistkyrkan till den vackra helgedomen Templo Ecumenico. Den ligger som en oas vid Kaspa Shopping Center. Hit är du välkommen att tillsammans med hundratals andra skandinaver få delta i berikande gudstjänster och sångkvällar. Hela kyrkan sjunger. Ja, det är för många veckans höjdpunkt. Då har du möjlighet att önska din kristna favoritsång. Under högsäsongen möts där runt 300 sångaglada människor varje tisdag. En kväll som lämnar en god eftersmak. Oasen. Ja, det är vår nya fräscha träffpunkt som ligger nära Jumbo. Där kan du träffa gamla och nya vänner, fika med nybakt bröd, gå in på internet eller läsa tidningar, eller varför inte låna en bok. Torsdagar, då serveras något så skandinaviskt som ärtsoppa och våfflor. Populärt är också trivselkvällarna på fredagarna och lördagarna, där vi sjunger tillsammans och har ett varierat program. Gran Canaria bjuder inte bara på sol och bad, utan en fascinerande och omväxlande natur. Och för att du ska kunna få med dig en bit av Gran Canaria hem, så erbjuder vi dig tre utflykter. Genom vår bergstur så får du en helhetsbild av ön. Vill du komma naturen riktigt nära? Ja, då är ju bergsvandringarna ett måste. Önskar du däremot resa tillbaka i historien? Ja, då rekommenderar vi kulturturen. Vi vill gärna bidra till att din vistelse på Gran Canaria ska få bli en värmande solskenshistoria.